Musik har betytt mycket för mig sedan jag var liten. Musik för mig, alltså, det, jag vet inte hur jag skulle klara mig utan det. Och här har jag några klipp framför mig sedan jazzklubbens begynnelse. Och bland annat har jag programbladet från Kustbandet som var här då i februari när jazzklubben bildades. Vi har ju haft musikintresset och kulturintresset gemensamt från dag ett, kan jag väl nästan säga. Det brukar vara så att om jag ska göra någonting eller har varit någonting, då kanske jag tar fram en skiva från den genren och lyssnar på efter det. Det brukar ofta fungera så att man blir lite inspirerad. Vi har ju många favoriter här. De här var ett band som var väldigt mysiga. The Forge Mountain Dews. Då kan ju jag säga att alltså, men sen har jag ju mina, nej, på kvällen när man är lite trött och sådär och vill ha något. Den här också. Flying Burger Klesmer Band. Det var fantastiskt band också. Det finns ju en person i den här familjen som tycker att man kunde slänga alla de här sakerna. Där är vi inte helt överens, kan jag säga. Gammal musik står här. Borde stå på G om du kunde leta då. Ja, det var fantastisk konsert vi hade i Kammarmusikföreningen. Och jag, den lyssnar jag ofta på. Egentligen kan man säga att vi tycker, båda två tycker om väldigt mycket olika genrer. Det var ju lika roligt att kunna påverka att man fick hit de saker man tyckte var intressant. Vi fick ju hit spännande grupper som aldrig hade varit i Ulleström innan och som vi hade stor behållning av. Ibland kommer det inte så mycket folk, ibland kommer det mycket folk. 1990 byggde man ju ett nytt Folkets hus med sina oerhörda möjligheter. Alla artister som kommer dit, de säger, ah, wow, fantastisk akustik här är. Så att vi lägger ju alla konserter, så i stort sett lägger vi där nu. Hon heter Martina Almgren och hon är ju trumslagare men också kompositör och arrangör. Så det är hennes band som hon kallar för Peace of Mind. Så det är de vi ska höra ikväll och vi gör dem jag som har börjat med detta, att man tycker det ska vara trevligt med pausfika. Bre 32, 34 smörgåsar någonting. Så vi bakar. Just nu är vi fyra stycken som bakar hembakat, så vi har pausservering. Och då är det smörgås och det är kakor. Och så får man liksom betala 40 kronor. Så, ja, sen så äter man i pausen. Jazzmusiken är ingen bred genre i Ulleström. Det ligger en publik på någonstans mellan 30 och 50 eller 60 kanske. Det finns undantag som Gunde Carling bär på. Men då var det fullsatt i Folkets hus. Och vi kunde sätta sig lapp på luckan. Vi kunde få in fler då. Den roligaste konserten var väl när vi ändå fick hit Monica Zetterlund innan hon gick bort, alltså de sista åren. Det var en fantastisk konsert också. Det var mycket folk på hotellet, det var nog 100 personer. 1973 så var jag färdig lärare. Johnny hade jobbat något år i Malmö och bestämde sig för att han ville ha en utbildning, en fritidsledarutbildning. Och då blev det Jämshög, så vi fick flyttade hit många och alla hade sagt samma sak. 2 år kan vi ge Ulleström och så har vi stannat.
fantastisk liksom ort som naturälskare som vi är och kultur. Så natur och kultur är, slår liksom väldigt högt här. Man bara går en kilometer utanför city så hamnar man i en underbar natur som många, många verkligen upplever. Alltså ikväll på Näbboda skola så är det en högtidsstund. Vi har försökt få till den här konserten i mer än ett och ett halvt år. Den heter Nobelpriset av den tomma tallriken. Ett samtal mellan Tranströmer och William Blake. Hej allihopa! Hjärtligt välkomna till Näbboda skola och Nässelforsen. Jag heter Gunnil Bengtsson, är ordförande i Kammarmusikföreningen och vi arrangerar detta ikväll tillsammans med Teaterföreningen och också med stöd om musik i Blekinge. Och då vill jag hälsa Paula och Maria välkomna. Vi gör dem en applåd. Kammarmusikföreningen har funnits i 45 år. Och den har också haft lite sina ups and downs. Liksom att, ska man verkligen arrangera? Det kommer ju inte mycket folk. Men drivna av den här liksom, lusten att ha ett brett kulturutbud. Det ska inte bara vara en sort. Man ska inte bara säga att ge folk vad de vill ha eller sådär. Och sen så lyckas ju Gunni på något vis få med mig i kören här. Gunni började ju ABF-kören någon gång på ett slut, i mitten av 80-talet. Jag kommer med lite senare. Vi pratar mycket kultur. Det är kammarmusiken och jazzen och teaterföreningen då, merparten. Plus då såklart körsången. När att jag ska då träna med Johnny när han ska lära sig någon stämma. Hittar du tonen? Så kan man bara så där på 3, 4. Det brukar bli lite gnissligt då när jag ger order eller vad man nu, hur han uppfattar det. Men annars hjälps vi åt mycket och bollar idéer, bollar problem. Leva det här livet som vi gör nu, där vi sitter och räknar pengar hela tiden och liksom inte har någon pengar över. Det är ingen rolig situation egentligen. Det är ju lite... Det är för mycket tankar om det hela tiden. Man kan inte inspireras att hitta nya grupper som kommer och spelar sånt på samma sätt. Så hade man haft en annan ekonomisk grund att utgå från så hade det varit mycket roligare. Men det är inte så. Jag vet inte vad vi skulle kunna få det. Vi får köpa lotter och hoppas vi kan vinna på lotterna. Har du lust att hjälpa till med smörgåsnöje? Vi är ju beroende av bidrag. Och det gör ju också, alltså, är man beroende av bidrag eller så här, så måste man vara väldigt duktig på att förvalta de här pengarna väl. Och det gör vi. Så bara man sätter det där. Är det något du behöver, Martina? Nej, jag ska bara gå. Sen har vi folk som hjälper till på konserterna och så där, och sitter på möten och har lite synpunkter men, och hjälper till lite med lite affisch och det är så det fungerar. Men det är så att men det bygger rätt mycket på att ordförandet tar tag i saker och ting, håller kontakten och sådär. Så att det är svårt att undvika att bli en spindel i nätet när man är engagerad. Och att bredda det, man skulle önska att det fanns kanske 3-4 personer som kunde vara aktiva i en förening. Man får nästan aldrig en hel styrelse på samma nivå, för det, då finns inte de, så många människor finns det inte. Men kanske man kunde vara 3-4 stycken så hade det blivit mycket lättare. Vi jobbar ideellt, tar inte ut en krona skulle jag vilja säga för det här arbetet man lägger ner. Alltså man jobbar ju av andra skäl än de ekonomiska. Man får ju andra värden. När man går på en musikavite eller man går därifrån så tänker man att ja, det var värt allt arbete. Så är det.